Kulturen har länge behandlats som en icke-fråga av politiken. Framförallt märks det nu i valtider. Men de senaste åren så har det adderats en ny röst. En röst som vill beskära den samtida konsten och förminska dess kraft. Och vi här på Dansens hus, vår nationella scen för samtida dans, vi vill ju påminna både oss själva och alla konstnärer, alla ni i publiken, kulturadministratörer, producenter, om hur viktiga våran röst är i samhället och vilken demokratisk kraft som konsten och kulturen är. Vi stödjer ju våra svenska konstnärer här på våra scener, men vi arbetar också internationellt och där finns det inga landsgränser. Samarbeten, solidaritet, nyfikenhet, det är ledord för oss. Att tänka nationalism, att tänka vi och dem, att tänka svenskhet, det leder oss ingen vart alls. Det finns ingen rörelse i de begreppen. Vi tycker att nyckeln till förståelse utav oss själva, det är ett jämlikt, ett generöst, ett öppet samhälle där den konstnärliga friheten är själva grundvalen. Det är förutsättningen för demokrati. Vi hoppas att inte bara konstnärerna utan också du i publiken tar det här hotet mot den fria kulturen på allvar. För rösten som vill förminska oss, som vill förminska konsten till att vara enbart kulturarv, den vill inte ha oss kvar. Den vill inte ha kvar den samtida dansen. Den ser den samtida dansen som ett hot. Och vi vill fortsätta att visa genusfunderande, nyfikenhetsdrivande, dystopiliknande, kroppsvarierad, sanslös, klimatutforskande, samtida dans. Och vi vet att du vill se det.